104 landskamper på henne. Så det är en av de erfarna spelare. Bennison däremot, 30:e landskampen för henne. Australien i gult, Sverige i blått. Lite skralboll hem från Sembrant och Musovic får agera direkt. Gorry, Vittsjöspelaren, släppte ut bollen. Bollen är i mitten här med Ford just. Charlotte Grant, lånet från Hammarby till Vittsjö. Ut till Courtney Vine, en av spelarna från Sydney. Och en av de mindre landslagserfarna spelarna, Courtney Vine, bara 10:e landskampen för henne. Musovic gör sin 8:e landskamp. I det svenska målet. Ja, gjort det bra de här två landskamperna. Hon fick chansen, Jennifer Falk. Far på hemmaplan. Då tog Musovic chansen, framförallt mot Frankrike där Sverige vann med 3-0. Stabil insats. Tajta till den här målvaktskampen. Ja, den är intressant för det svenska laget. Här är Vine igen då, som var en bra sak på kanten senast. Nu felpass. Det är starkt när kan spela av australiensiskorna. Fightar tillbaka den här bollen. Så det är frispark för Australien. Jakobsson också intressant med hennes start här. Första starten för henne i blågul sedan EM och England. Ja, oerhört viktig match för Sofia Jakobsson som har haft det tungt i landslaget. Jag tror att Gerhardsson gärna vill se henne, ge henne chansen. Men hon behöver prestera och bevisa. Hon ska vara en del av det här landslaget och idag utgår hon alltså från vänsterkanten. Intressant att se henne där, bryta det mönstret som inte riktigt fungerar med inspelen från högerkanten där de normalt sett spelar. Nu kan de mer få bryta in i planen. Det kanske också kan släppa lite grann på de här spänningarna som jag upplevt har haft i landslaget, att det inte riktigt har fungerat för henne. Nu ska vi se då, frisparken in. Vänta från Steph Catley, är bra med sin vänsterfot till exempel. Vi har Gorry där också. Catley. Oroväckande start för Sverige. Inte riktigt påkopplade. Lite jobbigt. Jag kan förstå det. Det är en hel del omställningar. Däremot tror jag att Tony Gustafsson i bild är nöjd med den här starten. Framförallt Ford nummer 9 har klivit in rejält. Vi såg en i närkamp med Rubensson innan den här frisparken. Hon visar vägen. Hon har erfarenheten. Gjorde även 2 mål i senaste matchen när de slog Danmark. Casey Ford. Såg gemütligt ut här på den svenska bänken. Gerhardsson som naturligtvis vill förlänga segersviten den här hösten för sitt svenska landslag. Jon Andersson, en av många Hammarby-spelare på planen idag. Bytte ju från London till Stockholm efter sommaren. Paul Kinghorn spelar, lite för lång boll. Bennison då, tvekade först och bollen är till slut Janogis. Madeleine Janogi. Och nu sätter svenskorna fram. Bra fart här. Och det är hörna. Ja, bra. Där lite fart i anfallsspelet. Skönt att få ta maxlöpning. Emma Kullberg i bilden från sin högerback. Normalt sett spelar i Brighton i trebackslinje. Centralt där. Här får hon chansen. Alltså. Hon ser ut också faktiskt att spela högerback just. Bra löpning. Janogi Ryttenkanu kommer in i matchen i det anfallet också. John Anderssons vänsterfot, ofta använd i de här sammanhangen. Första hörnan för Sverige i matchen. Och här är det insparka Australien. Ja, den där ytan är Sverige
alltid farliga i. Amanda Ilestedt på bänken idag. Normalt sett oerhört skicklig här, men Sembrant nästintill lika bra på just att komma ut i hörnet av målområdet. Och först på de här bollarna. En riktigt erfaren spelare, Sembrant ju. 133 landskamper. Jakobsson vinner tillbaka bollen. Blackstenius då letar upp närmaste medspelare som blir Sembrant just. Passningen är bra till Janogy. Bennison gör sig spelbar. Rytting Kaneryd och så Bennison då som har lite problem i nästa läge. Se om ett aggressivt Sverige kan med press vinna tillbaka den här bollen, men Australien spelar sig ur. Sembrant upptäckte hela. Det är blåst. Ja, men kvicka fötter på Janogy, Rytting Kaneryd och Bennison också tycker jag. Bennison som har haft en hel del speltid i Everton. Det har ju saknats under perioder. Det har varit lite olika roller. De har till och med varit uppe och spelat central forward. Nu får de chansen bredvid. Angeldal sitter på sidan bredvid Rudensson. Nu ska vi se Australien då med Ford i mitten som inte kunde få den bollen. Caitlin Ford. Janogy, nästa passning och den blir ju bra till Blackstenius som är så nära att få loss det där friläget. Men Tegan Maika snabbt ute. Återigen riktigt bra start utan Janogy. Om hon kan få yta där inne, där en härlig genomskärare. Just i frånvaro av Kosovara Slani och Rolfö som normalt sett brukar den här platsen, tidiga rollen i det svenska landslaget, så får Janogy nu chansen. Hon har börjat inspirerande. Inspirerat. Nathalie Björn. Här ser vi nu Sverige spelar mer på tre där bak och så trycker man upp John Andersson ganska högt. Bra aktion av Björn som ger bollen till Jakobsson. Här ser vi vad Sverige får med Nathalie Björn och Sembrant. Har vi sett det i början av matchen, går 7 minuter. Nathalie Björn tar fram bollen, skicklig i uppspelen. Även Sembrant här, hon satt upp en passning förut centralt. Väldigt bra uppspelsmöjligheter med de här två mittbackarna. Det är spännande att se vad de kan ge. Magdalena Eriksson alltså på bänken. Även då Ilestedt, de där två har ju spelat mycket. Här vinner Sverige mark och återigen Janogy fram med bollen. Rytting Kaneryd, hörna Sverige. Men Sverige letas upp från backlinjen i steg och fram med den bollen. Ja, sätta in den mellan linjerna, alltså in bakom, mellan yttermittfält, innermittfält i Australien. Ytan framför backlinjen i Australien och där har Janogy hittat en riktigt bra yta. Hörna Sverige, det var ju lite stökigt i straffområdet senast. Jobbigt för Australien då, vad händer nu? En boll som borrar mot första stolpen. Var räddades upp i sista momangen vid kortlinjen där. Rytting Kaneryd är hemma och nyper av den där bra. Så nästa bollen gåva till Australien, kontring i Australien. Kerr vinkar, stjärnan Kerr vill ha bollen. Och här kommer Kerr, det är väl offside. Kändes så i alla fall. Men det var det nog inte då. Nej, hon stannar upp löpningen. Den passningen kommer alldeles för sent. De har ju världens läge. Och jag tar det ändå med ro för jag säger. För jag hade varit vansinnig om jag varit Sam Kerr. För vilken omställningschans ja. De har här. Titta här på den här. Titta på Sam Kerr och vinkar här nere i bildkant. Och hon måste ju ropa. Man tänker också. Hon måste ju ropa fulla. Hon såg ganska... Och såg inte Harry ut efteråt, men... Och sen tappar de farten i den där löpningen och då kommer passningen i fel läge.
Jag tycker att det påverkar spelet och jag tycker att det där borde varit en offside-avvinkning. Gorry med hörnan för Australien. Det blir skarv men inte den bästa flacka inspelet som det kunde ha blivit. Kerr som jagar sitt 60:e landslagsmål. Se om det kommer idag. Bättre läge än att skapa målchanser. Kommer de att svårt att hitta än det där. Där borde de ha gjort mycket mer av Australien i den där omställningen. Därför Sverige inte släppa framförallt Sam Kerr i lägen runt omkring Musovic. Musovic ut med den här bollen. Bra nedlägg Blackstenus. Janogi kort in i mitten. Det är alltid kamp om bollen förstås. Australien omställning. Kerr tar plats till vänster. Får ingen boll den här gången heller. John Andersson då, fin yta. Första mottaget gör att de kan ta sig framåt. Jakobsson då, vad gör du? Blackstenius orienterar sig i mitten av bollen nu. Bra spel Sverige. Det här inspelet blir viktigt. Rytikon utmanar. Blir det skott? Det blir det. Så nära var Rytting Kaneryd. Bollen ute sen. Jättebra anfall Sverige. Just att Blackstenius, som vi inte får se här, vi får se den andra reprisen. Jakobsson släpper den precis rätt läge. Blackstenius släpper inte in den på väggspelet till Jakobsson igen, utan hon vänder över på andra kanten på vändningsspelet och sen sätter hon Rytting Kaneryd. Det är precis de lägena Sverige vill se Rytting Kaneryd. En mot en läge. Här är hon svårslagen. Johanna Rytting Kaneryd. Riktigt bra anfall. Rubensson vinner boll. Bennison tillbaka. Sembrant då söker vänstersida. Jakobsson är med. Andersson fyller på. Jakobsson igen då. Bra Jakobsson till Jonna. Andersson in till Blackstenius som söker. Han curlar bollen runt. Australien har problem med det svenska uppspelen. De får inte riktigt ordning på det. Just för att Jonna Andersson trycker upp högt på vänsterkanten. Jakobsson flyttar in i mitten. Det finns många alternativ centralt i planen. Och där har Sverige hittat in i början av matchen de första 13 minuterna. Gustafsson uppe, meddelar sig. Jag tror inte han vill ha in så mycket bollar mellan yttermittfält, innermittfält i Australien. Får svenska spelare att vända upp där, som du ser, Janogi, Jakobsson och så vidare. Jobbigt att spela backlinje i Australien då. Ja, det har ju hänt ett par gånger nu. För svensk del, glädjande för Sverige förstås. Som försvarsspelare också, när man får rättvända spelare i den ytan så måste man falla och då blir man lätt passiv. Det blir ganska långt mellan lagdelarna, vilket är en fördel för Sverige. Ingen man vill ha i det australiensiska laget. Då kör in igen. Nära att Jakobsson kom loss. Vine då har ju spelare med sig, lilla Gorry. Sembrant trycker till. Den här bollen fram, tänkt för Kerr. Kampen på mitten, där Blackstenius är. Pockenhall. Ja, det behöver Sverige se upp med. Nummer 19, centralt i planen. Gorry ser han i höger bildkant. Rättvänd, då sätter hon gärna in de där bollarna in bakom backlinjen. Hon är ganska skicklig på det. Där måste Sembrant Björn på alerten. Och idag Gorry tappar bollen. Nej, det är frispark. Janogi skulle precis
sätta bollen mot nät. Ja, den där. Hon är riktigt illa ute här. En riktigt dålig passning. Ja. Hon har redan slått passningen också. Ja. Både känner varandra väl, Claire Polkinghorn och Katrin Gorry. Numera i Vittsjö, men har ju spelat väldigt länge tillsammans i Brisbane Roars också. Tidigare. Så det kan man dra där på det. Här kommer Courtney Vine och det är ytor till höger som ni ser. Men Vine går i mitten tills Jonna Andersson emellan. Bra försvarsspel, Jonna Andersson. Polkinghorn får bollen ut. 150 under landskampen. Så det är ju också en... Apropå rutin, så var jag inne på tidigare. Kately har 150 idag och sen 150 för Polkinghorn i det australiensiska försvaret. Janogi. Ja, hon nätade mot Frankrike senast. Janogi. Ja, men jag gillar verkligen vad jag ser i matchinledningen från Janogi. Rytting Kaneryd, få tillslag. I det här fallet Rytting Kaneryd sätter in på ett på Janogi. Tittar över, kommer det Rytting Kaneryd, gör det inte det. Då bryter jag in och försöker gå förbi. Intressant start utav de här två. Ja, det är en Janogi ju som har varit utanför Gerhardssons mästerskapstrupper tidigare. Men som är tillbaka och kämpar om platsen. Sverige kliver upp högt på Australien, vinner bollen. Ja, det här vill ju Sverige göra, det har vi sett förut. Vi är skickliga på det här spelet. Det hänt en del situationer där nere. Svenska mästaren. Tigen Majka. Med den ryska passningen. Skador också på målvaktssidan i Australien. West Ham-keepern Mackenzie Arnold är borta. Så ett alternativ mindre, även om Majka ju är väl att anses som ettan i Australien. Även om Williams finns där också, PSG-målvakten. Rubensson. Också en intressant rubrik i det svenska spelet. Rubensson, 23an. Alltså, hon gjorde en strålande landskamp mot Frankrike. Kanske en av de bättre jag sett henne göra. Även om hon var bra tidigare, så har hon nu kommit tillbaka med besked i landslaget. Hon gjorde riktigt, riktigt bra där. Janogi lyckas med det mesta. Hon trocklar sig loss här på mitten och kom loss till inlägget. Återigen Janogi med en magisk vänsterfot som hon har. Jag tycker också Sofia Jakobsson har börjat bra i den matchen. Hela svenska frontlinjen ser pigga ut. Ja, hon tar vara på chanserna. Just effektivitet. Det kan vara en avsaknad i svenska laget. Man undrar nästan Jakobsson gör mål. Det var länge sedan, över ett år sedan i landslagssammanhang. Pressad hård hörna in den här gången, Sverige. Vilken Kaneryd som säkrar upp på de fasta. Bennison får bollen vidare till Jakobsson. John Andersson erbjuder alternativ till vänster. Får vända sig om för den bollen. Fin lösning. Bra fight Sverige, vinner tillbaka. Nathalie Björn, Jakobsson kan spela in den här.
Fint av Jakobsson. Axtenius till höger. Nu måste Jakobsson göra någonting. Det blir till John Andersson. Andersson. Och där hade det varit mumma med en spelare för skott. Ja, Bennison var på väg att backa ur istället för att ta sig in och tro på det och gå mot straffpunkten. Då hade den här nednickningen från Janogy varit alldeles lysande. Alltså har stora problem på mittfältet att hålla ihop det där. Det finns jätteyte för Sverige i uppspelsfasen. Fint en nätboll fram till Blackstenius och så Jakobsson igen då. Hur är det med vänstern in? Maika fångar upp. Ja, en viktig match som vi varit inne på lite grann för Jakobsson. Ja, lösningen är där att John Andersson ska komma på överlapp hela tiden, komma runt, och det är hon som ska slå de där vänsterinläggen. Jakobsson ska gå in innanför och försöka komma in med högerfoten. Nu vinner Sverige bollarna. Ja, som sagt, Bennison och Sverige har jätteyte på mittfältet. Om man inte hittar rätt alls, så det är en liten skillnad i Australien. Man tittar Ford, nummer 9, och Kerr, de stora stjärnorna skulle jag vilja säga. De två spelar båda centralt. Ford spelar precis bakom Sam Kerr. Vi ser i bild här. Normalt så spelar de mer till vänster. Det gör att Reiso spelar till vänster på vänsterkanten. Och Vine, nummer 5, spelar på högerkanten. De har inte alls hittat rätt i överflyttningen och balansen. Så Tony Cross och Gorry centralt mittfält i Australien får stora ytor att täcka av, och det har Sverige utnyttjat än så länge. Han behöver jobba lite med dem. Ja, det känns som att Gustafsson är den coach som fått agera, eller som har agerat mest efter sidlinjen för att knåda och rätta till här så här långt in i matchen. 22 minuten är det. Platsen är Melbourne. Australien är gult, Sverige är blått. I akt och mening att förbereda sig inför VM till sommaren. Kan det bli någonting för Australien här möjligen? Vine är med till höger. Det var nog klokt av Ford att välja en annan väg den gången. Sverige starka centralt, vinner bollen igen. Jakobsson. Grant var på henne. Bra försvarsspel. Sverige ligger nära Kerr, men det är Ford, nummer 9 i Australien. Det är hon som har sett piggast ut. Bra fart i benen. Björn bör inte göra så där. Fick ju lite problem, och det blev problem med tillslaget också. Ingen lätt boll för Kerr, men de behandlar bollen fint. Ford tappar bollen ut till Vine. Vine har Ford med sig, bakom sig, snett inåt bakåt nästan. Nu har Ford bollen, kanske lite sent. In med bollen från Grant. Inte bra. Rubensson då med Grant just i ryggen. Ja, Björn där. Bra spel i rygg skulle jag säga. Nu blir det frispark här. Ja. En farlig sådan. Slarvigt uppspel från Björn i första läget som ställer till det. Och jag gillar inte riktigt vad jag ser i försvarsspelet heller. Sofia Jakobsson blev bara stående. Det fanns jättelägen. I alla fall för Gorry som gick i djupled. Ingen plockade upp henne. Man kostade sig. Det var ingen bra sekvens för Sverige alls. Defensiven. Och nu är det dags för Steph Catley igen. Med sin gyllene vänster. Här har vi henne. Gorry där till vänster som kallas Mini. För hennes längd. Ford däremot, bra räckvidd på henne. Polkinghorn finns i mitten också. Den centrala backen. Ja, där är Musovic med och får göra sitt första riktiga ingripande med händerna i matchen. Här skönt ingripande, det där ska hon ha. Den är inte speciellt hård, studsar naturligtvis, men lugnt och fint, bara utåt. Över kortlinjen, döda bollen.
Eli Reiso ser ni här. Manchester City-spelaren. Ja, lurigt läge. Jakobsson jobbar inte riktigt med fötterna och det där är ingen fara. Men det är straffsituationer där när man bara sticker in foten på det där sättet. Jag träffar om bollen, ingen fara alls som sagt. Men jobbar med fötterna, en bättre försvarsställning. Sverige som ju bekant mötte Australien dubbelt upp i olympiska spelen senast. Semin, tight vinst där med 1-0. Rolf för målskytt. Polkinon ut till Grant. Hela Vittsjöspelarna. Det är en fyndig vändning av Vine, men det är ju sällan att vi syta bakom. Nu lyckas Vine ändå jobba bollen vidare. Laxenius till Janogy. Janogy fram. Rytting kommer in med sin fart. Vi stoppar där. Gorry. Inkast Sverige. En spelare i Sverige som är i toppform skulle jag vilja säga. Det jag har sett nu hittills med 25-26 minuterna. Stina Blackstenius. Oj vad hon agerar bra. Hon har knappt gjort ett misstag. Felvända spelet. Få tillslag. Man ser att hon spelar i ett lag och i en liga som det går fort. Och att hon har växt i den där rollen som spelar i Arsenal nu, Stina Blackstenius. Hon har gjort det väldigt bra i det felvända framförallt. Släpper den på ett tillslag och hittat Janogy, hittat Rytting Kaneryd. Börjat riktigt, riktigt bra. Blackstenius där framme. Har verkligen en spelare att lita till offensivt. Mycket pålitlig målskytt i mästerskapen också. Det har varit Stina Blackstenius. Mm. Har också en tendens ibland att vara lite slarvig i det felvända spelet, att de inte riktigt har den tryggheten. Men det är därför jag gillar också att vi påpekar det, att i den här början av den här matchen så har de varit skicklig i det spelet. Att de har djupledsspelet, närkampsspelet, det vet vi sedan förut. Det är tredje rad nu Nathalie Björn missar. Slarvigt upp spelet. Hon har sett väldigt skicklig i passningsspelet nummer 14 alltså. Eller Björn. Sembrans boll fram i fin till Janogy som får vända. Janogy. Det blev inte den bra. Vine hade jobbat hem. Ska Sverige vinna tillbaka bollen. Det frispacka Australien. Nu behöver Sverige känna av matchbilden. Tempot i matchen och äga bollen lite grann. Ibland. Det är många spelare som är på väg framåt. De är sugna. Vi såg Janogy. Det gäller också att värdera när man går ner i varv. Behåller bollen. Kontrollerar matchen. Nu är ett sånt läge tycker jag för Sverige. Får lite lugn och ro. För nu börjar det bölja fram och tillbaka. Och det tjänar inte Sverige på. Varning minsann för Kyra Coon Cross som kan vara nästa stora lysande stjärna i det australiensiska fotbollslandslaget. Varit bra i Hammarby. För lagkompisen Janogy en liten hälsning. Det är klart det är rätt tunna skor, tunna material i dojorna, så de där känns väl. Dombarna. Möjlighet för Sverige här efter nästan en halvtimme spel. Sex spelare där inne centralt för Sverige på väg in i straffområdet. Jonna Andersson sätter bollen in. Det var läst och vältäckt Australien. Kurva nere. Ja, det kan man kalla att bli sönderläst. De bara väntar på det rycket. Kerr och gick in och klev in framför. Riktigt försvarsspel också utav anfallsspelaren Kerr. Mm. Back Bjesse i det läget. Kerr kanske flyttar ner så småningom. Det är sitt huvudspel också.
Kanske inte längre för mittbackspel, men timingen har hon. Här slår Australien, så ska ut med händerna och titta mot domaren som är från Nya Zeeland. Ser vi situationen tidigare med Kullberg och Reiso. Gurry. Först på den bollen till sist. Det är många svenskar som omringar i given frispark för Australien när Connie Cross välts omkull. Sämre period av Sverige. Mycket felpassningar, dåliga touch. Vi hade en period där det såg riktigt bra ut. Nu har det varit sämre och då ser vi direkt att Australien börjar få lite grepp. Komma högre upp i planen. Det är en jämnare match. Ja, hon ska ta alla de där med sin vänster, Catley. Hoppar över nu. Gorry rätt in på Bennison. Rytin Kaneryd. Vinklar ut. Braxenius har vinkat i mitten och vill ha den här bollen. Men där har Grant före. Frispark Sverige. Janogy. Han har varit hård mot Janogy. Tony Cross. Ja. Det är ju varnad nyss och här den här förseelsen. Där att trampa lite igen på Janogy. Tydligvis inte mer än så, men det är klart att det är tidigt in i matchen. Just med tanke på ett rött kort. Så småningom. Tony Cross. Björn Sembrant, Jakobsson, några av de spelarna som är redo här. Ja, Janogy fick en skalle på bollen. Grant tappar bollen. Och där är Jakobsson och fiskar upp den. Bra av Jakobsson. Hade Sverige möjlighet till fördel av boll där, men det blir markering mot Grant. Ja, den borde han ha släppt. Haft lite mer känsla, för det var ett bra läge för Sverige att ställa om. Det finns rätt stora ytor för Sverige. Tänkte på Jakobsson, nummer 10. Stor yta för henne. Om Sverige vågar ta fram bollen med Björn och Sembrant, fortsätter som de börjar matchen, ta fram den, hitta in den diagonala, då har Jakobsson och även Rytin Kaneryd ganska stora ytor, just för att ytterkanterna i Australien kliver högt upp i pressspelet. Det är ett hål bakom dem. Vainå utmanar Andersson, som är den starkare av de två i det läget. Jakobsson slutar halka lite i första. Han möter bollen, men kommer få lite ytor här. Nästa boll är till Australien. Bra Janogy.
Laxenius då kan vinna, hålla boll i kanon. På djupet här då, Janogy springer. I mitten, Rytting Kaneryd har bollen nu. Ja, det är fint hemjobb av Nevin där. Ja, men det är väldigt bra anfallsspel och det är samma spelare inblandade. Starkt och Blackstenius håller undan, sen kommer bollen djupet. Janogy har tanken rätt där, men bollen fastnar lite i gräset. Man ser hon blir stressad från Vilslåd när det rycker Kaneryd. Hon såg att hon hade friläget i mitten. Stannar upp lite. Gorry med mycket boll i den här första halvleken. Grant har kommit igång på sin högerkant. Gorry, var har vi Russo någonstans där borta? Ford, Rytting Kaneryd stör henne. Ja, det blir farligt och det är till och med mål för Australien. Och det är Sam Kerr som håller sig framme och gör sitt 60:e landslagsmål. Ja, det är målskytt av rang Sam Kerr. Sverige blir för passiva. Kullberg får inte riktigt bort den. Kommer ut. Passningen. Här. Kullberg blir passiv. Faller. Och lämnar den där ytan för mycket och spela in den. Där är en oerhört vass in i den där ytan Sam Kerr. Det är svårt när inspelet kommer så långt in i straffområdet som det gör i det här fallet. Kommer så hårt att svenska spelaren ska hinna försvara. Även om det är klart att Nathalie Björn skulle kunna vara först på den, så kan Sam Kerr skicklig. Men Kullberg behöver vara närmare i första läget i pressen så det inte blir så enkelt att göra det inspelet så nära målet. 1-0. Matilda, som ni ser där, så kallas ju damlandslaget i Australien efter gamla folkvisan och Waltzing Matilda. Och Kerr målskytt igen, som så många gånger i hennes mycket, mycket framgångsrika karriär. 60:e som ni ser där. Maika sorterar upp sitt försvar. Därför att nu ska Bennison ta in den här bollen. En luring där möjligen. Ja, det gjorde hon. Men det behöver inte vara fel om man får helt rätt träff. Absolut inte. Hon går på första stoppen Bennison. Ser vi Russo med inspelet. Ja, det är bra inspel men det blir för enkelt. Det är för passivt. Men sen är det också så här, när mittbackarna, Sembrant och Björn har inte spelat så mycket tillsammans. Sembrant har en bra yta. Hon stänger första stolpen. Björn, det är lite osäkert. Ska hon ligga närmare Musovic om den kommer inspel på högersidan av Sembrant. Men i det här fallet så blir hon lite sen nu på Kerr. Känner man väldigt bra som mittbackar, då skulle Nathalie Björn vetat att Sembrant stänger första stolpen. Då kan hon gå tajtare på Kerr. Men det där är hundradels sekunder och beslut som måste ta. Det är fascinerande med de detaljerna. Ja, och det är det. Och det är, när man känner varandra väldigt väl som mittbackar, då går det där matematik. Men när man inte spelar tillsammans regelbundet, då kan det vara de där små sakerna som gör att Kerr kommer lite före och så målet kommer. Men återigen, det blir lite för passivt i inspelet. Också orättvist i matchen. Det känns inte riktigt. Sverige har haft lägena, men inte riktigt tagit vara på dem när de har fått chanserna. Ja, Catley. Kan vara Linds problematik kanske. Ser vi hur svenskorna rörde sig. Det är förgäves, därför att Bennison hade en fräckis på lut. Ja, med facit i hand där så fanns det en jätteyta just för att Catley faktiskt inte såg någonting. Helt omöjligt för Bennison att veta naturligtvis, men om inte den här ytan, då hade inte Kelly kunnat försvaras. Hon, Ser Fjällström där också, Jens. Till höger om Tony Gustafsson. Mm.
jobba med analys framförallt. Video för Australien. En duell där också. Naturligtvis coachduell. Gerhardsson som är han är gammal i gården nu som förbundskapten för detta Sverige och gjort gjort resultat. Och ser vi Russo in spelet igen, målet av Kerr. Här ser vi just det. Sembrant håller första stolpen. Sen är hon oerhört stark och kommer in framför Björn. Sam Kerr. Där är en straffområdesspelare. Dyker upp i rätt läge och så går för det max när hon väl får läget. Ganska populär på läktaren också. Ja, hennes skor. Det är väl bara att slänga upp dem efter match. Pricka den där läktarpositionen. Ser vi hon och Ford går och diskuterar. Gillar alltid den här spelare. En ganska ny situation där de två spelar tillsammans centralt i mitten. Alltså Ford och Kerr. Som tar löpvägar och hur de agerar tillsammans. Sean Catley har fått ordning på grejerna då. Vi behöver ta med bollen upp precis, hota Australien lite grann så de måste lämna mittfältarna i Australien, de måste gå upp i press. Då öppnar upp sig bakom. Vaxenius på något sätt får en ordning på det där ändå. Det finns Jan-Åge Jakobsson, Jon Andersson i mitten. Ingen boll in. Bra press Sverige. Det här är riktigt bra. Det blir hörna. Som sagt, den här spelaren är i form. Lyser om henne, Stina Blackstenius alltså. Både närkampsspel och farten i benen, kraften. Ja, den där vill man ha mer av. Få ut mer av den hörna hörntillfället. Någon som håller på Sverige i alla fall. Stort intresse för detta landslag. Vaxenius är där. Kan det bli någonting med Sverige? Rubensson ut. Jon Andersson. Australien, vi ser dem är mycket mer kompakta nu. Tony Gustafsson fick jobba hårt vid sidlinjen, lyckades. Vilket har gjort att Sverige har mycket svårare att hitta in bakom mittfältet i Australien. Ja, lite sämre bollbehandling där. Sembrant. Gjorde att det blev svårt för Sverige i uppspelsfas. Andersson mot Line. Russell samlar upp. Är det hörna? Det är det. Russell som dukade upp för målet.
Gräset verkar vara ganska strävt. Man ser det i studsen. De har lite svårt att beräkna studsen. Vi såg Janogy när hon skulle spela in till Rytting Kaner förut när det var nästan friläge. Vi såg John Andersson nu. Hittar inte riktigt tajmingen. Just att den stannar upp vid studsen, bollen. Så vattnar innan matchen, men kan torka upp snabbt. Vilken vinnare den här bollen. Och Blackstenius tar bollen väck. Där är Björn. Var hamnar den här bollen? Rätt på Ford. Ford. Kerr. Bra försvarsspel Kullberg. Det var nära. Aggressiv. Och vi ser om Kullberg kan ta även nästa duell här. Ja, den har väl väl. Ja, det blir hörna. Jag tror de skulle vara först på den bollen. Mot Catley. Ja, men det är det här som är svårigheten. Kullberg är inte riktigt van. Hon gör första läget, kliver fram, vinner den bollen. Sen i andra läget, när hon hamnar i en mot en spelet, just som ytterback, så är det lite annorlunda. Där släpper hon 1,5-2 meter till motståndare som gör att de får läget. Skulle hon behöva komma närmare. Men just det där, att man inte riktigt van att spela i den positionen. Vecka ut, vecka in. Alldeles strax paus. Först den här hörnan av Curry. Och där är första halvveckan. Gustafsson till vänster. Det blir mer fart i det svenska spelet. Mer kombinationsspel. Samtidigt tycker jag att emellanåt att de har värderat lite sämre. Just när de ska gå till anfall, när de ska se utmana, när man ska hålla i bollen och kontrollera matchen. En av de stora stjärnorna i Australien som är knäskadad, Carpenter, Lyon-spelaren. Mm. Först. Ja, det hörna, det är det. Därför att Vine hade sista benet från den där bollen. Just Carpenter som blev knäskadad, som de hoppas, jag vet Tony Gustafsson, hoppas hon ska komma tillbaka till hemma-VM, för det är en av världens bästa högerkantspringare. Nästa boll då, där är Björn, där är John Andersson framförallt. Bennison igen, får in bollen till Björn. Inte fick ner bollen i höjd för skott. Bennison igen. Australien kan spela sig loss, Ford får lite problem med aggressivt Sverige som petar loss bollen. Kontring av Australien. Grant ner mot korten. Där är Russell som gör sin spelare. Så här får väl bort den här bollen. Härligt offrat. Här kommer Ford igen. Ford. Skottläge nästan. Russell off. Rytting Kaner in i ryggen. Tony Cross. Australien. En ny våg här möjligen. Thank you.
Ett antal situationer du tycker svenskarna tvekar. Ska de kliva fram? Ska de falla? In i närkamper. Blir lite stående på hälarna. Medan australienskarna är väldigt aggressiva i närkampsspelet. Tar för sig. Lite grann så som det såg ut mellan Sverige och Frankrike. När Sverige spelade hemma. Då var det Sverige som vann alla närkamper. Det var de som var först in i situationerna. Jag tycker att, som sagt, svenskarna tvekar. Janogi mot Russo. Janogi starkast. Laxenius vill ha bollen i mitten. Jakobsson här i offside. Det är jätteslarvigt utav Jakobsson. Hon måste ha koll på linjen. Här ser vi den. Det finns gott om tid att hålla koll på den här linjen. Bra boll Australien, lite alla Sverige i första halvleken. Russo igen då, som varit farlig. Offside även där. Rytin Kaneryd. Vad för alternativ? Det blir Janogi. Så Bennison. Rubensson. Ja, klickar in den här bollen och så får Blackstenius bollen igen och så Rytin Kaneryd igen och det finns spelare i mitten och sikta på. Hörna. Sverige behöver ha det tålamodet att rulla runt bollen lite grann, vända kant ett par gånger för det finns ytor. Just det här Blackstenius-spelet, att hon lyfter blicken lite mer än vad hon har gjort tidigare. Vid andra tillfället så hittar hon ut och jag förstår Gerhardsson, för Sverige skapar lägen. Han blir frustrerad att de inte tar vara på dem. Andersson kommer tillbaka, in med den här bollen och det är farligt här i mitten innan Australien spelar bort. Det blev inte skott där från Jakobsson. Möjligen kunde det ha blivit det. Den skarven vidare. Det är bra till Bennison. Bennison in. Nu då. Blackstenius. Blackstenius. Omställning Australien. Tony Cross. Får han bollen vidare. Det är Ford. Det är Ford. Och det är mål! 2-0 av Catley Ford. Musovic har lite handske på den här bollen, men en omställning som straffar Sverige hårt. Ja, jag tycker Sverige egentligen försvarar sig bra om ni tittar på svenska laget. Bra hemarbete, bra jobb, har kontroll på Australien. Det är 5-2. Trycker ut. Men sen gör hon det här väldigt bra. Ford, inga konstigheter. Sen tycker jag att Musovic, det känns som han ändå ska kunna ta den där i det hörnet. Även om avslutet är bra så är det ganska långt utifrån. Och just att Rubensson täcker första stolpen. Samarbetet borde sitta där. Visst, det är bra mål. Känns också att Sverige har lägena precis innan, har ett bra tryck, gör det mesta rätt, skapar halvchanser, tar inte vara på dem. Australien får en chans till. Ja, det är väl två chanser och två mål nu för Australien. Jobbigt mentalt för Sverige. Ja, det blir vill till nu. Ni såg jublet där på Australienbänken för Gustafsson och Fjällström. Svensk jubel för mål Australien. Catley Ford som i sin 105:e landskamp gör sitt 26:e mål. Ford vill ha bollen igen. Kerr har den.
Det är Russo där borta, se upp för henne. Duktig igen mot den lägena. Vill också böja in den här bollen. Ja, får det är ju ett orosmoment hela tiden med sin snabbhet. Ganska avvisigt spel också. Och visst, det är ett bra avslut. Det ser vi på de där bilderna också. Kanske vara hård mot Musovic. Ska äras den som äras bör. Att det vill kanske att hon läste den. Men Ford, riktigt, riktigt bra i Australien den här matchen. Ja, hon är där med höger hand. Musovic. Ser vi henne alltså. Skicklig spelare, en mot en. Flyttar bollen väldigt bra, tar ytan med bollen. Ja, jag förstår. De, Magnus Wikman, Peter Gerhardsson, brydda miner. Mm. Sverige har förlorat en enda gång mot Australien. Det var i slutet av 90-talet i Östersund. Så det var en plats ganska fjärran från denna, Melbourne alltså. Russo, duktig i matchen, farlig i matchen. Det är ett bra inlägg. Här måste Sai få bort bollen, Jakobsson är där. Rubensson transporterar bort. Rutin Kaneryd på djupet. Kämpa Blackstenius, ner mot korten, förbi Nevin. Tittar upp, försöker göra Nevin. Inkast. Jag ser hur stark hon är, Blackstenius, i en mot en spelare när vi har ingen chans. Utan blir bara borttryckt. Sen hinner inte spelarna med in i straffområdet för det går så fort i den omställningen. Mm. Det lite det Sverige har hamnat i, att det går väldigt fort framåt. Men de hinner inte med så mycket spelare. Så det är antingen fullt ös framåt eller så är det fullt ös bakåt. Det blir ingen riktig kontroll i spelet. Det är många spelare som just vill utmana, sätta in bollar. Sverige kan ta bollen in i boxen på något sätt här. Kanske via Kullberg, Janogi. Nej, söker istället Rutin Kaneryd. Australien kommer loss med bollen. Ford får se upp. Janogi är där. Nyttiga gnuggaren Gurry som har så mycket boll. Lilla spelmotorn i Australien. Fint löst av Grant här tidigare. Australien så kan man känna att de har den varma medvinden i den här matchen. Jaha, då ska vi se. Byten på gång i det svenska laget. Rebecca Blomqvist och Skog, Sidjoti Olme. Rubensson, Blackstenius, Rutin Kaneryd byts ut. Med Rebecca Blomqvist till exempel. Olivia Skog. Och vi såg också Sidjoti Olme från Brighton komma in istället för Rubensson. Ganska starka spelare som lämnade planen för Sverige. Ja, lite jobbigt. Kullberg, det är nära. Hon tappar bollen i ett väldigt farligt läge. Blomqvist jagar. Ja, det är såklart förutbestämda byten. Det som händer nu är att Blomqvist kliver in i Stina Blackstenius roll som nia i det svenska laget. Sofia Jakobsson ser vi ned i bildkant här. Nummer 10 flyttar över på högerkanten. Då hamnar Olivia Skog på vänstersidan istället för Sofia Jakobsson. Sen Sigiotti Olme
tar ju över Rubenssons roll och har spelat en del defensiv mittfältare i Brighton. Fått mycket speltid senaste tiden, vilket är positivt. Julia Sigiotti Olme, nummer 18, alltså, som kommer in centralt mittfält ihop med Hanna Bennison. Janogi framför. Björn kämpar, det är många som fightas om bollen där. Så är det väl svensk frispark. Matchens andra gula kort. Delas ut också det till Australien. Ford varnar. Skulle vi få med John Andersson mer här i andra halvlek. Får se nu med samarbete med Olivia Skog om de två kan hitta det. Olivia Skog, jag hörde henne, kliver jag in i mitten. Någonting sa hon där, jag tror att hon vill komma in i mitten. För fram med John Andersson på vänsterkanten. Se upp här, Australien, där Musovic har gjort just det. Hon såg upp i tid. Underbar boll. Ser du att Andersson har rätt avståndet här så att inspelet kommer från Vine som fick retirera. Ngori. Ngori och Cooney Cross har, tycker jag, spelat upp sig i den här matchen. Hade svårt, men det var inte deras fel. Det är just att de var för breda och för långa, Australien i första halvlek. Oj. Björn, håll koll på det här nu då. Ford! Och där får Musovic göra en räddning som är viktig i det läget. Ja, domaren har synpunkter på den här situationen, men det är... Det är Björn som förlorar mot Ford i alla fall. Nathalie Björn har haft en del problem i den här matchen. Just med passningsspelet, missat en del där. Här blir hon också tveksam, just att bollen studsar. Hon blir som mittback när det är strävt i gräset. Man inte riktigt tajmar studsar på det sättet, då blir man osäker. Ford går hårt på henne. Det har varit ett antal sådana situationer som inte jag är van att se Nathalie Björn. Jag tycker hon har gjort det alldeles lysande senaste tiden i landslaget. Idag en hel del tveksamheter. Bennison tar boll på djupet då. Jakobsson är där. Jakobsson fram i benet. Maika. Ja, det är en VM-biljett på spel möjligen för Jakobsson. Började bra i matchen. Kom med en hel del när det fanns ytor för henne innan Australien. Drog ner sitt mittfält och blev mer kompakta. Då var hon en hel del inblandad ihop med John Andersson. Sen försvann hon helt och hållet ur matchbilden. Sista 15-20 minuterna av första och även här i andra halvlek. Behöver hitta de här löpningarna som vi såg här. Diagonalt in djupled för att dra isär Australien igen. Bennison då, vänstersidan där borta, fanns det läge med Skog. Kanske nu då, när det öppnas upp, Blomqvist vinklar ut. Skog som har väldigt fin fot att skopa in bollen i boxen med, men så blir det inte där. Grant var bättre. Så här kan man lösa det läget. Vine höll på att komma loss från John Andersson som fick sista foten. I den duellen. Bennison då når inte vidare. Omställning i Australien. Det är 2-mot-2 läge. Det är Russo som har Kerr med sig. Och Russo skjuter själv. Det var tungt skott men mitt på.
Sverige får nöjda att hon tar avslutet där. Sätter hon i steg på Curry istället så är det farligare. Fin boll upp som öppnar och Ford får också bollen vidare till Curry. Curry sökte just Ford igen. Ganska svängigt spel nu. Han blir stora ytor framför mittbackarna i Sverige. När Sverige tappar boll som de gör i den här perioden. Enkla passningar på väg framåt, då blir man utdragna. Man orkar inte riktigt ta de här metrarna. Då får de problem centralt mittfält och då blir mittbackarna utsatta i Sverige. Vaina spelar klart, in med Mary Fowler. Det är Manchester City ung spelare som ju var i Montpellier tidigare. En stor talang för Australien. Den är Fowler. Känns populär. Fowler just får springa offside direkt. Assisterande domaren från Samoa. Janogy. Det är frispark Sverige. Återigen en ny duell mot lagkompisen Tony Cross. Ja. Tappade lite där med studsar. Tidigt till Holmen år till Skog. Skog vidare till Blomqvist. De tre inhopparna till varandra. Skog och Blomqvist har kommit in med bra energi. Vill löpa mycket. Ett bra samspel. Inte så länge. Nej, en hel del svenska supportrar på läktaren ändå. Ja. Man ser att det är nyttigt att åka iväg. Man kan tycka det är konstigt. Jag pratar lite om gräset. Men det påverkar. Man ser att det är strävt. Man får inte riktigt fart på den. Passningsspelet mellanåt. Det här är ju nyttigt inför nästa år när VM-slutspelet går. Bara känna på sådana saker är nyttigt. Ja, vi är borta. Där är Mike. Snabbast på bollen. Kullberg i bild. Så de får bekymra sig om nyinsatta Fowler en del. Fowler med bollen här. Jakobsson håller undan. Den bollen går till Australien. Russo. Och Gorry. En gång skulle en felpass av henne. Ja, det är annars en stor skillnad i de här två lagen. Det tycker jag. Gorry och
Cooney Cross, centralt mittfält i Australien, väldigt vårdade med bollen, skickliga, vill hela tiden ha den, medan Sverige slarvar i sitt passningsspel en hel del centralt i planen. Bra. Björn har klivit fram som vi berömde i början av matchen, men sista passningen. Ja, det är bra hela vägen fram. Att hon kliver fram är bra. Men att missa den där när hon har klivit fram, det är direkt farligt, just för att man kan åka på omställningar, att hon tappar sin position. Centralt här då. Blomqvist fanns. Corey lurade Janogy. Gorry igen. Bara spelar vidare för Ford som har Fowler till vänster som understöd. Och den är Russell. Ja, samarbete mellan kanske matchens två bästa spelare. Gorry, central mittfält, hittar Ford som hela tiden rör sig över stora ytor. En riktigt härlig roll centralt i planen. Ford Resso också varit ett orosmoment, men som sagt, Gorry, Ford, bra Australien. Kattli med honom för Australien i den 70:e minuten. Den touchen är bra och det är en jättechans för Russo till sist att raka in den där till 3-0. Ja, det är den där Sverigeytan som vi pratar om. Och titta, tajmingen. Vad härlig tajmingen hon har. Hon är inte speciellt lång. Sam Kerr, men kommer upp alldeles lysande med den farten. Svårt att försvara sig i den där ytan. Det där är bara tur för Sverige att det inte är mål. Direkt svagt utav Resso och inte sätta dit den. Det är svenska byten och titta här, intressant då med Matilda Winberg som gör sin debut i landslaget, Hammarby-spelaren istället för Janogy. Och snabb och har fart. Angeldal kommer in också istället för Bennison. Filippa Angeldal, Manchester City. Ja, det är spännande att se Winberg nummer 9, alltså centralt, tar över Janogys plats. Se vad hon kan göra med de här skickliga medspelarna runt omkring sig. Nu är det mycket byten i Sverige, vilket kommer påverka spelet förmodligen ännu mer. Men ja, nyfiken på att se vad hon kan göra. Hon har farten i benen för att verkligen kunna prestera på den här nivån. Fem byten Sverige, noll byten, ja, ett byte Australien och det var Fowler just som kom in. Angeldal just. Och det är fint av Jakobsson. Och så Angeldal. Vältäckt Australien. Winberg släpper bollen. För där stormade Sidjotti Olme fram. Svårbedömd match för Peter Gerhardsson. Tycker Sverige började så bra. Mycket tack vare Australien som sagt. Men sen har Australien kommit mer och mer. Och målen påverkar alltid matchbilder och efter 2-0 målet så tycker jag Australien har dominerat den här matchen rejält och har kontroll och har bud på ytterligare mål. Winberg inspirerad, vi har bollen till vänster, det är Angeldal som har ett bra skott. Hon har ett riktigt bra skott, Filippa Angeldal. Målskytt senast mot Frankrike som vi såg i paus. Matchsammandraget där.
Och svenska försvaret vänder sig om och jobbar hem mot egna målet. Här kommer Sam Kerr, lämnar över till Fowler. Fowler med sin vänster skjuter och via en svensk fot till 3-0. Sverige har inte flyt där. Det är Australien som går ifrån. Det är normalt. Så stabila svenska försvarsspelet finns en hel del mer att önska utav i den här matchen. Det är en ganska enkel diagonalpassning som gör Kerr för stor yta. Ser väldigt utdrag i backlinje. Det är klart att det är mycket tur med i den här situationen. Inte så mycket att göra, utan det är mer att det blir enkel passning. Och återigen Gorry som slår den här långa passningen diagonalt ut. Hittar Kerr. Svenska backlinjen ser ut så lite som ett dragspel, att den hittar inte linjen, faller inte i rätt läge och då hamnar man i ofas och då blir det lätt de här situationerna som det har blivit. Gustafsson är uppe och jublar igen. Han gör det för Australien som är på väg att besegra Sverige för andra gången blott. De här länderna emellan. Ja, men jag tycker att man också behöver uppmärksamma Tony Gustafsson och också faktiskt Jens Fjällström. Men säger inte bara för att de har att de är här från Sverige, utan de gjorde korrigeringen i början av matchen. Första 2025, då var Australien riktigt illa ute. Då borde Sverige kanske ha utnyttjat det övertaget och gjort det målet. Fick korrigera sina yttermittfältare framförallt, som gjorde att det blev kompaktare. Det gjorde att Australien fick jobba mer framåt, fick kontroll på Sverige. Och efter det så tycker jag Australien bara växt mer och mer i matchen. Och det är ju mycket deras förtjänst. De hittar problemet som var i början av matchen. Australiens andra byte ska se. Conor Cross kan inte spela med. Emily van Egmond kommer in. Och det är ju en erfaren spelare verkligen. 123 landskampen. San Diego är hennes klubbadress. Tråkigt att Conor Cross där med den blessyren. Så hon är lagkompis med Sofia Jakobsson alltså. Van Egmond som kommer in här. Conor Cross ska vara nöjd med sin insats idag. Spela upp sig i matchen. Blir bättre och bättre tycker jag. Ja, Australien får byta talang mot erfarenhet där. Eller framtid mot erfarenhet. När hon kommer in, Van Egmond. In i slutkvarten här får Sverige göra mål på den här Australien-trippen. Eller ska Gerhardsson kamma noll? Väl ofta just det här som kanske blir utmaning också, man tappar så många etablerade spelare offensiva. Att det finns en frejdighet, det finns en fart. Man tappar den här stabiliteten när man inte har plattformen att utgå ifrån, så är det lätt gjort att falla igenom i matchbilden, och det tycker jag Sverige har gjort. Och inte alls hitta tillbaka så som börjar matchen. Det är klart att Aslani, Hurtig, Rolfö inte på planen. Det är världsspelare alla tre. Sina bästa stunder. Så klart att det påverkar. Wienbergs boll här. Australien så ska den aggressiva, men Wienberg kommer. Matilda Wienberg, finns två spelare i boxen som har svenska. Ja, men det där är det vi vill se ut av Wienberg. Att komma in bakom, in i djupled, hitta från sin mittfältsroll med sin fart. Verkligen ta de där löpningarna. Sen nästa skede, våga utmana. Inte lämna ifrån sig ansvar, utan verkligen ta chansen. I det läget tycker jag att de faktiskt kan gå en mot en. Lätt för Kullberg, den där bollen. Mm.
bra när kanske är Ford som ger bollen vidare. Och Ford kommer här igen. Och det är mål. Det är mål för Australien till 4-0. Catley Ford. Ja, Sverige får inte grepp på de här. Catley Ford för enkelt. Sam Curry inblandad. Sen naturligtvis bra passning. Men det är för enkelt. Många förlorade närkamper. Sverige har inte kontroll på de här spelarna. Framförallt Kerr och Ford som har för stora ytor just nu. Och de är för skickliga där. Van Egmunds kommer in, bra passning. Men det måste ta stopp tidigare. Högre upp i planen. De är för skickliga annars de här spelarna. Ja, vilken dag för Australien som kör över Sverige här. Jag tänker det senast. Sverige förlorade med 4-0. Tyvärr behöver vi inte gå så långt tillbaka. För vi går till EM för att hitta förlusten mot England. Ja, en matchscenario som påminner lite om den. Där ja. Sverige har möjligheten i början av matchen. Har sina chanser. Har bra kontroll. Och så kommer de där målen. Och sen rullar det på. På något sätt är det svårt att säga för Sverige. Första delen av matchen, första halvlek framförallt, inte alls dåliga. Här då! Kändes som att det var läge för Angeldal där till reducering. Jag brukar ofta prata om att resultatet är viktigt. Det är viktigt att vinna fotbollsmatcher för att skapa den där känslan. Just när de träffas så sällan i landslaget så vill Gerhardsson som alltid ha med sig resultatet. Det kommer han inte få i den här matchen. Nej. Angeldal som har lossat mot australiensiska målet i ett par tillfällen ändå. Blomqvist att hinna den bollen. Angeldal igen då. Ja då, Jakobsson. Nu finns det tid att sikta och göra något bra här. Och det är nära. Och här då, över. Till sist, ja, det var nära. Winberg hade kunnat få göra sitt första mål i debuten. Ja, det ska hon till och med göra mål. Jakobsson kommer igenom bra. Tittar första läget, andra läget. Det är klart att Sverige måste göra mer utav de här lägena om de ska vara med i matchen. Det har varit ett antal nästan läge där Sverige inte riktigt är på tå. Där de hamnar lite på hälarna. De distinkta avslutningslägena. Ford har gjort två mål, men nu lämnar hon matchen. Kathleen Ford, matchens stora spelare. Ja, definitivt. Hittar helt rätt i den där tillbakadragna forwardsrollen. Nästan en 10-roll där hon fått stora ytor. Glida runt där och också skickliga mot en spelet, fart i benen. Som är klart har fått kröna den här insatsen med två mål, va? Två mål, ja. Larissa Kramer kommer in och så Häckenbekantingen ju. Det är väl Luik. 37-åringen. Kramer är ju intressant som kommer in. Det finns ju en
Jättestory kring henne. Hon är borta på grund av sitt knä. Kom tillbaks i somras mot Spanien i 7-0-förlusten där. Hon är skadad sedan 2019. Så det är ett kärkommet återkomst för henne i landslaget, Crummer. Sverige försöker få bollen i mål, men det är verkar lite förgjort. Nu är den 83:e minuten. Amanda Illestedt ska också in i det här spelet. Kullberg kliver av. ESG:s Amanda Illestedt. Emma Kullberg som fick spela högback den här matchen. Chansen där har inte riktigt hittat rätt i den här rollen och det är svårt att komma in i en hyfsat ovan position även om hon är försvarsspelare. Det tycker jag har synts framförallt att ganska passiv en mot en spelet. Bra boll Winberg. Han klappar till på direkt för Skog. Mira Sverige här. Blomqvist. Blomqvist med lång horn i ryggen. Folkingholm. Bra intresse för det australiensiska damlandslaget. Det är inte så ofta de får visa upp sig på hemmaplan. Kommer ju att frossa i de här spelarna i VM förstås så småningom. Så är det ju. Det är ganska lång resa som vi varit inne på. Att åka från framförallt europeiska lagen som kanske är de bästa motståndarna att få på hemmaplan. Lång resa. Det har för Sverige fått erfara. Men det är en ännu längre resa hem skulle jag säga. Efter det här. Ja, det är att smaka på den, åka så långt och få stryk stort som Sverige får här. Men det är klart det är mer än bara match och resultat, det är ju hela strapatsen som man ska väga in. Och de här detaljerna kommer Sverige med sig. Samtidigt, ingen bra känsla att åka därifrån med 4-0 och komma tillbaka. Det är klart att det inte betyder någonting i slutändan kanske, men det är ändå en känsla. Men det är också så här, känna på gräset som vi är inne på. Det kanske, när du kommer till olika länder, olika världsdelar, så kan det vara olika strävhet, olika känsla i gräset. Bara sådana saker är bra att ha med sig mentalt när man ska tillbaka sen. Okej, det var så här. Bollen fastnar, vi vet vad det handlar om. Känna på temperaturen, känna på de sakerna. Även om det är en annan tid på året nu än när Sverige kommer att vara där och spela VM-slutspelet, så är det här nyttiga saker. Och även om Sverige kommer att vara på Nya Zeeland i gruppspelet så är det bra saker att få med sig. Men hade de önskat så självklart inte åka hem med en stor förlust. Denna duktiga Goridon skickar ut ytterligare en boll. Van Egmond tar emot som assisterade fram till förra. Och det är en boll som kändes fin den där. Framåt Kerr. Offside som vi ser i det här läget också. Även om flaggan inte kommer upp så borde han ha gjort det när den passningen går. Återigen en diagonala lite längre passning. Ganska enkelt för Australien att skapa de här lägena. Skickliga som sagt centralt mittfält. Nu är det fan Egmond som är inne. Gorry och slår de där längre passningen och de har haft väldigt mycket framgång med dem. Ja, jag trodde den bollen var helt körd men det sträva gräset har varit inne på kanske. Gjorde att det fanns en chans att vinna bollen. Jag känner att jag blir stort fokus på det sträva gräset. Ja. Jag tänkte på den här passningen. Det var ju som ett skott mot Blomqvist. Men hon gav hjärnet och var nära att vinna den där bollen. Ja, just första studsen stannar upp rejält. Sverige får vinna ytterligare en boll. Kan det bli något här? Blomqvist. Angeldal! Nej. Bra igen, Winberg. Företagsam. Rebecka Blomqvist har varit pigg. Och Angeldal på
positionen på offensivt straffområde. Där dyker hon upp. Det var en bra träffbild med sin avslut. Ilestedt. Ser vi här. Precis, hon kom in på högerbacken. Ställer då Femma Kullberg ett rakt byte där. Gustafsson. Jag vill veta hur mycket övertid han har att räkna med. Det finns möjlighet att spela in någon annan spelare i slutet för Australien. Han går undan för Sverige. Winberg. Sista touch där som jag tror kommer lite nära motståndaren. Så studsar bollen över henne. Sverige vinner tillbaka. Det blir frispark för de gula. Ja, Katrin Gorry på det centrala mittfältet duktig. Det har vi varit inne på. Han har fått för mycket tid den här matchen att kunna slå de här längre bollarna som har gjort väldigt bra. Den där passningen har Kepi hittat upp väldigt bra. Den raka med sin vänster fot i den korridoren där, så hittar han upp på Kerr. På Ford i matchen och så har jag svårt att få stopp på den. Språng, men Sembrant hindrade bollen. Återigen ett bolltapp mittplan. Olivia Skog i den här gången. Resso har vi inte pratat så mycket om. Också väldigt pigg. Nummer 16 i Australien. Där har Sverige lite flyt att de inte har större marginal i passningen som Sembrant lyckas bryta. Jakobsson får tillbaka bollen, den har hon där. Ser fördelen i att ha en vänsterfotad mittback som Catherine spelar i Australien istället för en högerfotad som man ofta har. Om man tittar på Sverige så har Sverige Nathalie Björn, Sembrant, båda högerfötter. När man har en vänster där får man helt annat uppspel, man får en möjlighet hela tiden. Men om man blir pressad ut och kanten i pressspelet får man ändå kvalitet i den där passningen hela tiden. Det har de verkligen i den där vänsterfoten. Hetsig. Bra dimension för Australien.
Skog med det. Möjligheten här att spela fram en Winberg på språng centralt. Bollar mot Jakobsson. Och i Winberg nu där mot Polkinghorn. Angeldal kämpar vad kan mot Van Egmon. Men det är frispark för motståndarna. Publiken klappar igång för denna mycket övertygande australiensiska seger. Det är blott den andra i mot Sverige. Senast var 1997. Och det är stora siffror med tanke på att Sverige ändå har haft plustecken, positiva saker i matchen. Ja, det är en märklig match. Det är en märklig match på så sätt att Sverige har inte nyttjat sina chanser. När de väl kunde ta initiativ till matchen skapade halvchanser och till och med några riktigt bra lägen. Får inte utdelning. Hon löser det också, Gorry. Ja, hon är en klassisk när man leder. Allt går med en. Det bara rullar på. Och det gör det vidare för Australien här som inte får fram den sista passningen mot Crummer ifrån Fowler. Ja, men det är en märklig matchbild. Och sen när Australien får sitt mål igen på första målchansen, får 2-0 på sin andra målchans och sen rullar det på för dem. De får kontroll. I slutändan är det